tänkte visa en ny produkt som har kommit som heter Ototå. Och Ototån kommer i den här fantastiskt vackra lilla lådan och har med sig en väldigt enkel att använda instruktionsmanual som dessutom är väldigt väl illustrerad. Och med hjälp av den här manualen så går det att skapa olika typer av musikaliska uttryck med Ototån. Och det som kommer med i lådan, det är framförallt själva Ototån, det här som är här, sladdar till den och ett antal olika typer av externa tillbehör som man kan koppla in för att förändra ljuduttrycket. Och en grej som är väldigt bra med Ototå är att den körs på batterier. Och det innebär att du behöver inte koppla in en dator eller någonting till den här, utan den går att använda precis som den är. Vad mer finns det för någonting på den, Nils, om man tittar? Vi har en högtalare, vi har volym, vi har en 3,5 mm ljudport ut som man kan koppla ur externa högtalare. Så finns det några knappar? Jajamän, och de här knapparna kan man använda för att byta ljuduttryck. Som man kan växla mellan. Så i det här fallet, om vi då spelar på den, så har vi kopplat in Ototån med sladdar ner till de här rädiserna som vi då har tonsatt. Och för att då byta musik och ljud så kan man helt enkelt bara växla med hjälp av att trycka på den här lilla knappen. Och på det sättet så går det att skapa alla möjliga olika typer av ljuduttryck med den. Den är lätt att använda, det går fort att experimentera och det är ett kul och spännande sätt att skapa egna instrument på. Var hittar man den då? Man hittar den på Dentacus hemsida och i anteckningarna på YouTube-klippet så kan ni hitta länken till vart man hittar den.